Det är alltid så på arbetsplatsen, alla gaisarna har liksom koll på varandra, en sorts gais bläckfisk. Pratar laguppställningar, pratar känslor och vad kommer ske. Så det blir ju liksom hela dagen, formas ju av att det är match på kvällen. Ett band, det är ganska nära det här supporterskapet, så bortamatcher, det kan vara man åker på en spelning, det blir det här lagkänslan ändå. Min klassföreståndare i högstadiet, Dan Larsson, en stor förebild för mig och för många. Där var det alltid att kunde man inte svara på någon fråga, någonting, kunde man inte skriva Gais eller någonting, så fick man poäng för det. Jag tror det är okej att säga det, för jag tror han har slutat som lärare nu. Måste du har fått en abitur. Ja. Han ligger, har nog lagt en liten grund, skulle jag nog säga. Om jag tänker att det är ett bra Gais-resultat så är det som en, lite som en studsmatta. Så man liksom flyger fram resten av veckan till ja, jobb och sånt. Det bara glider förbi om det går bra. Så är det ett dåligt resultat så det blir lite strävare liksom. Ja, det, allting blir ju lite jobbigare. Men man har ju alltid en dröm att det ska gå hela vägen så. Kommer någon gång i två och du kom två där, ja, så. Det var mot Frölunda. Ivan Ottodals vänsterslägga. Så la han upp en bra bit utifrån på volley tätt under ribban, så blev det ju riktigt fint mål. Det blev mailbombning in till alla sportredaktioner att årets mål är gjort, och det var ju på två då, guys. Av all den kraften som de är tvungna att visa mot, de visar ju att det är tvåan annars. De tog in ett guys-klipp i tv, det var stort. Vad man kan förknippa med att heja på ett lag, det man skulle kunna beskriva, ja, kärlek till ett lag. På riktigt.